Då så, syftet med den här bildredovisningen, eller vad man ska kalla det, teckningsövningen, är att försöka förklara för er vad en diskursanalys är för någonting. Ni kommer nämligen märka i era kurser framöver i både samhällskunskap och senare i sociologin att det här ordet diskurs, och kanske också att ni ska begäras göra en diskursanalys, kommer fram. Och då är det ju bra att försöka förklara vad det är. Det är ett ganska mångfacetterat begrepp, men vi ska försöka titta på hur det fungerar. Och det här är också en väldigt förenklad redovisning, ska jag säga också då. Det här är en diskursanalys, kan se väldigt olika ut i olika vetenskaper. Hur som helst, så byggs diskursanalysen på en vetenskapsteori som är strukturell till sin natur då. Och är man strukturalist då, så menar man att det viktigaste för en vetenskapsman inom till exempel samhällsvetenskap eller historievetenskap eller andra humanistiska vetenskaper framför allt, är att undersöka vilka strukturer som finns i samhället. Man tror nämligen att människan påverkas väldigt mycket av de här strukturerna. Ja, och de strukturerna då, exempel på sådana strukturer ser ni här. Det kan vara till exempel ett patriarkat. Det vill säga att patriarkatet styr hur vi ser på kön då. Det har ni gått igenom i en del kurser redan. Man kan titta på klass. Att klassamhället, hur man växer upp. Vilken klass man befinner sig i och hur man tänker kring klassfrågor. Styr människor väldigt mycket i sitt liv och kan förklara väldigt viktiga skeden. Man kan vara postkolonialist då, titta på det. Och då tittar man på hur koloniala tankesätt fortfarande dominerar oss när vi tittar på till exempel utvecklingsländer eller liknande. Och rastänkande är ju typiskt sån struktur då. Att även om vi inte använder oss begreppet raser, så visar det sig på olika sätt hur vi fortfarande tänker i de termerna. Och att det finns sådana strukturer kvar i samhället då, som gör att människor blir diskriminerade och sedda utifrån sin hudfärg till exempel. Man kan också sätta prefixet makt framför struktur då, därför att enligt i alla fall en strukturalist som heter Foucault, en fransman då, så handlar strukturer väldigt mycket om makt då. Vem är det som bestämmer över strukturen då? Vem har makt över vem då? Och det kan ju enkelt att applicera eller se i de här patriarkat, klass, postkolonialism, rastänkande. Att det ofta finns en grupp människor som styr över andra människor då. Och som inte är intresserade av att de här strukturerna kanske upplöses då. Och då kommer vi in på det här begreppet diskurs då. Man kan säga att diskurs är hur strukturen visar sig i samhället då. Och en diskurs, exempel på sådana diskurser då, det är till exempel språket, hur vi talar med varandra, vilka begrepp vi använder, hur vi skriver om någonting. Det visar sig också genom vilka bilder som används, vilka bilder som är tillåtna. Man kan analysera till exempel reklambudskap, man kan analysera filmmediet till exempel. Och ett exempel på filmmediet kan ju vara till exempel varför det är okej att kvinnor visar sig nakna i film och inte män till exempel. Det kan vara en sån sak då. Man kan titta på vilka regler som finns. Det är också en slags diskurs, till exempel i klassrum. Där finns det en speciell diskurs i klassrummet. Vilka regler som gäller där och vem som har makten där och så. Och via de här reglerna kan man då avslöja strukturen då, kan man säga. Och man kan också titta på sociala relationer. Vilka sociala relationer finns det mellan grupper?
Och det kan man också då säga är en slags struktur. Här finns det också, här kan man också ta på andra vetenskaper då, som till exempel ren sociologisk forskning för att titta på de här sociala relationerna. Och det som är poängen med detta då, det är att diskursen, säger man då, den speglar hur strukturen ser ut. Alltså den blir en återspegling av strukturen. Att det finns en värdering, till exempel vissa ord och nedvärderande ord som avslöjar strukturen. Om man tittar på vilka bilder och vilka regler och vilka sociala relationer som finns i ett samhälle, så kan det också avslöja vilka strukturer som finns då. Så. Men det kluriga med detta är ju också då att diskursen också påverkar strukturen då och skapar strukturen i någon mening då. Så det ska man också vara vaken på det. Och det finns till och med de som menar, till exempel historievetare då, att själva diskursen skapar världen som vi uppfattar den. Den skapar olika berättelser om till exempel andra världskriget då. Så att en historieforskare kan till exempel titta på den stora västerländska berättelsen om andra världskriget. Och menar att det finns bara olika berättelser. I den skolan ställer sig väldigt frågande till om det finns någon verklig sanning egentligen då. Utan det är en språket i sig då som skapar en verklighet. Det kanske låter lite knepigt och det är ingenting vi ska fördjupa oss i just nu. Hur kan en diskursanalys se ut då? Ja, det är ju faktiskt att man analyserar de här fyra sakerna framförallt då. Man kan välja att analysera språket, man kan välja att analysera bilder och man kan analysera vilka regler som gäller eller vilka sociala relationer som gäller då helt enkelt i ett samhälle. Och utifrån det då avslöja då de här olika strukturerna då. Det vanliga kritiken diskursanalysen kan få då, det är att man säger att man hittar det man letar efter på något sätt, va? Att om man letar efter patriarkala strukturer genom olika diskursanalyser då till exempel, så lär man hitta det då. Så det är ju värt att veta att det finns en kritik mot det här arbetssättet då. För att använda ett fint ord då, så är det riktigt falsifierbart. Det är svårt att motbevisa en diskursanalys ibland, kanske en del menar. Så att framöver i kursen och i skolan så kanske ni kommer ställa er inför sådana här diskursanalyser och vi kommer titta på olika exempel på detta. Nu blir det lite överkurs på slutet här också då. I:et här står för en intersektionell analys då. Och en intersektionell analys, den tar fasta på att de här olika strukturerna inte finns en för sig, utan att de finns ofta samtidigt och påverkar då oss på samma gång då. Till exempel så kan du, som jag har satt pilarna här då, titta på både rastänkandet, hur det ligger kvar, och patriarkatet, och avslöja båda två genom att till exempel titta på just hur till exempel mörkhyade kvinnor diskrimineras i samhället då, till exempel via olika diskurser då. Då har du gjort en intersektionell analys, du har så att säga två bollar i luften samtidigt. Jag hoppas att det här har gett er lite mer kött på benen, och vi ska ju framåt i kursen också ta och öva på detta också genom olika sätt.